Neste fredag viser vi opptak fra... Hector Binget. Fantastiskt. Den här låten har du alltså skrivit enbart för oss, jag på att säga. Fler kommer att få höra den sen. Men den heter Invandratango och den kom till i Jämtland, va? Var det så? I Jämtland, när jag vistades i somras på en bondgård som tillhör min familj från min frus sida. Och bestämde att spela lite saxofon för att inte tappa ambis. Det är sån muskulatur. Aha. Här i munnen. Ja. Som hänger ihop med soundet och teknik. Och då plockade saxen efter en vecka. Det kommer det en låt, så jag bestämde skriva det direkt. Så ja. Konstigt nog kommer det upp i Jämtland. Jag kommer från Uruguay, född i Montevideo. Jag är faktiskt född en stenkast från Rio de la Plata. Everto har lärt oss att tango kommer från Rio de la Plata. Och det stämmer mycket, mycket väl. Och jag, som du förstår, jag har mina rötter i den musik. Ja, fast nu har du slagit rot i Sverige. Du sticker inte igen, hoppas jag. Nej, inte idag. Jag åter till det här med berika den svenska kulturen i alla fall. Den här är skriven i Sverige av dig från Montevideo, Hector. Och jag tycker att man kan säga att all bra musik är dock inte 60-tals musik. Den här går både bakåt till tangons 20-tal, va? Ja, visst. Och framåt till... en sommarstuga i Jämtland någonstans. Och din grabb skulle sova när du... Flickan, ja, de gick och lagt sig. Ja. Men de sover inte nu, så jag kan spela kanske 10 minuter varma upp saxen. Men det blir en hel låt. Okay. Så de känner den här låt. Bra, tack.
Mera Hector senare och jag husbandet och alltihopa. Men nu ska ni få träffa en av de mest omskrivna komikerna i Sverige, troligen just nu i alla fall. Och honom träffar ni varje fredag i Redan fredag. Och hade vi sagt nej, då hade han förmodligen slagit sig in. Här kommer den elake polisen med